Det kan ju vara en tidning eller vad det nu kan vara som har yxat till det för sig. Va? Men nu senast i veckan så sa du någonting om Thomas Bodström för justitieministern. Då, att han har tillsatts på samma meriter som Kim Jong-il. Då. Ja, alltså, vad är det som får... Varför vill du uttrycka det så? Liksom? Ja, men det är ju sant. Ingen skulle ha kommit på tanken. Thomas Bodström hade ju aldrig varit i närheten av ett socialdemokratiskt parti när han blir tillfrågad om han vill bli justitieminister. Han är advokat, vilket anses lämpligt i sammanhanget. Viktigast av allt, han är son till Lennart Bodström, den gamla utrikes- och så småningom utbildningsministern. Men du vet ju numera hur du ska få genomslag, så att säga. Är det så att du överdriver för att du ska få tydligare genomslag, eller? Det vill jag inte påstå, men ibland händer det, va? Det finns ett barnsligt drag i detta. Att truten springer före förståndet, va? Och då säger ju naturligtvis saker som i någon mening är överdrivna eller kanske till och med korkade fel. Och... Men kan man inte fastna i det också ibland? Att, alltså, du blir den de ringer till på något sätt. När man ska få när det gäller brott så gör de ju det. Men det är ju förståeligt. Men liksom när det handlar om andra saker också. Liksom, det finns en risk. Ja, nu har min fru som är en mycket klok människa hon har sagt att nu måste jag nog lugna ner mig för jag börjar bli bra och barnslig. Och det är nog riktigt, va? Mm. Det är på något sätt som man går varvet runt så här. Mm. Men vad Bodström anbelangar så tycker jag ju faktiskt det. Jag tycker det är mycket sorgesamt att man tillsätter, speciellt inom det som alltid har varit mitt parti, politiker på de grunderna. Va? I den här artikeln ska vi säga också så går du ut och mer eller mindre gör slut med socialdemokratin. Du har röstat på dem. Ja, alltid. Mm. Och det beror på att jag inte känner igen den socialdemokrati som... är så att säga var och fortfarande är min socialdemokrat. Jag känner inte igen den längre. Men samtidigt har du också gjort en rejäl klassresa kan man väl säga. Ja, visst. Precis som Göran Persson. Va? Vi bor grannar där. Mm. Och vi lever förvisso inte som vi gjorde när vi var yngre. Eller som sossar förväntades göra på den tiden. Och så, eller som sossar fortfarande gör. Va? Vanliga liv. Utan mycket privilegierade liv. Men vad är det då du inte känner igen? Om du får välja ut en sak, vad är det du stör dig på? Så att säga? Ja, jag stör mig exempelvis på den här samarbetspolitiken. Att man hela tiden... Det är ju inte särskilt stora likheter, om vi ska vara ärliga, mellan Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Det är ju ytterst avgörande skillnader vad gäller synen på ekonomi exempelvis. Va? Och någonstans mitt i där ska då socialdemokraterna sitta och kompromissa sig hit och dit. Det funkar inte för mig. Och sen har du också blivit en förmögen man. Du tjänar pengar. Du har lyckats i någon bemärkelse. För man kan säga, okej, lycka är ju en definitionsfråga. Men du tjänar pengar och så vidare. Det kan inte vara en sån enkel sak då, att du känner att du inte är lik dem på det viset. Så att säga. Ja, nej, jag tjänar ju mer pengar än nästan alla. Så i det här landet så finns det, så vitt jag vet, mindre än 1 promille av befolkningen har lika höga taxerade inkomster som jag. För de ligger på åtskilliga miljoner per år. Men reflektionsfritt har jag alltid betalat 80% i skatt på det jag tjänat. Det gör jag fortfarande. Det kommer jag förmodligen göra tills jag dör. Va? Men det som stör mig nu är att jag i stigande grad så har jag synpunkter på hur de där pengarna används. Men sen är jag kanske håller på att bli gammal och bitter, vad vet jag. Men jag tror inte att mina ekonomiska framgångar, för de har jag haft i 30 år nu. Det är inte de som har fått mig att ta det här steget. Så. Mm. Och när jag skrev den här artikeln fick jag ett fantastiskt gensvar. Hundratals mejl från personer som upplever det här på samma sätt. Jag pratade igår på telefon med en god vän som har suttit i flera socialdemokratiska regeringar. Och han sa att helt oss emellan så upplevde ju han samma hemlöshet som jag. Men har du gjort slut? Kommer du inte rösta på dem nu då? Inte det här valet. Hoppet är ju då naturligtvis att vi ska kunna vinna. Att jag och de andra som tycker som jag, att vi ska kunna vinna den här gamla socialdemokratin tillbaka. Du sa att du bor granne med Göran Persson nu. Han gick ut i veckan här, det kliar i fingrarna på honom. Jo. Skulle du vilja se honom igen? Vad sa du? Skulle du vilja se en comeback av Göran Persson? Nej, han är förbrukad i den meningen. Att jag vill inte ha herrgårdsägare och direktörer i socialdemokratiska partiet. Men jag är inte det minsta emot personer som Ingvar Carlsson. Och den typen. Det är de jag saknar. Stig Malm, Ingvar Carlsson, den generationen, det politiska tänkesättet, de människorna. Mm. Jag skulle aldrig drömma om, Gud förbjuder, va, att ta ett politiskt uppdrag. Mm. Det är inte min grej.
men jag har ju ett hjärta också. Sista frågan bara, Leif. Det är ju så.